Åter till kyrkan, du pratar här om sommarkyrka och sommargudstjänster. Hur känns det att arbeta en som församling och som har dels det här med att förflytta verksamhet ut till Jokkas på somrarna och på andra ställen, friluftsgudstjänster och så vidare, men också på vintern då med iskyrkan? Ja, Jokkas evighetsförsäng är unik på det sättet att vi har ju otroligt mycket verksamhet på sommar. Halvåret. Många församlingar de drar ner sin verksamhet, men här i Kiruna så nästan ökar verksamheten. Inte bara i Jokkas kyrka, utan vi har ju också kyrkor utanför. Mm. Exempelvis Tornehamns kyrka, där vi har andakter varje torsdag klockan 16, och sen har vi gudstjänster på söndagar också klockan 16. Sen har vi också verksamhet i Karhuniemi, som kanske inte är så oerhört känd, men Elis Aitanpää har ett kapell där vi också samlas då varje måndag klockan 18. Och sen har vi också en kyrkåta efter Nikkaluokta vägen borta i Årosjok. Mm. Och där har vi då andakter varje lördag kväll klockan 18. Mm. Samtidigt som vi också har utomhusgudstjänster även här utanför vår egen kyrka här i Kiruna. Mm. Ja, sommaren, på vintern då? När... På vintern så är det ju iskyrkan då. Är det alltså, ni har regelrätt verksamhet? Det finns verksamheter, naturligtvis mest förrättningar. Ja. Men däremot så har vi också julottan, även i iskyrkan. Hur funkar det med musiken i iskyrkan? Ja, det blir sång. Ibland så händer det att någon tar med sig en synt och spelar på. Blir man inte stel om fingrarna? Ja, det får bli korta predikningar. Lägga bra tempo i musiken. Ja, det är väl risk att det stelar lite om man håller på för länge. Ja. Det har ju blivit väldigt populärt att gifta sig och viga sig i kyrkan då. Mm. Jokasjärvi överhuvudtaget. Ja. Då. Just för bröllop och så. Mm. Det är det. Så det är en verksamhet som jag tror ökar mer och mer. Det tar upp en hel del av en del prästers arbetstid också då, kyrkan. Åter till det här med orgelmusiken. Hur kan man få lyssna på orgel? Ja, det är så att nu i den här sommaren så har vi tre tillfällen i veckan då vi kan lyssna på orgeln, och det är tisdag kväll klockan 7, det är lunchmusik på torsdag klockan 1 och det är orgelmusik igen på lördag klockan 7. Uh-huh. Och det är hela juli ut som vi håller på med den verksamheten. Och då är det bara orgelmusik? Nej, eller? Utan det är även orgel i kombination med andra instrument. Uh-huh. Den här veckan så har vi enbart orgel. Nästa vecka så kommer en fransk organist och spelar, men sen blir det också orgel och sång, orgel och trumpet, orgel och obo, för att visa då orgeln i olika kombinationer, inte bara som soloinstrument utan även som ackompanjerande instrument. Mm. Och vid de tillfällena så är det ju möjligt för den som vill att också komma upp på läktaren och titta på det som finns där. Jaha, ja. För att än så länge så är det ju så, eller det kommer att bli så i framtiden också, att det kan inte bli någon öppen plats. Det är ju en arbetsplats, orgelläktaren. Mm. Mm. Så den måste hållas stängd. Men i samband då med de här konserterna och när vi finns där, så finns det möjlighet att komma upp på läktaren och titta på orgeln där. Ja. Sen kommer det så småningom en fotoutställning i kyrkan, och den kommer då att visa vad som finns på läktaren också. En sista fråga. Mm. Hur pass intressant är det med den här orgeln, tänkt för din yrkeskår? Får ni mycket förfrågningar på de som vill komma och provspela? Ja, det är väldigt intressant. Det både då rent arkitektoniskt, utseendemässiga, men det klangliga också. Alltså det är väl det som vi musiker tänker på i första hand då. Mm. Det har varit ett händelserikt år i orgelhänseende i Norrbotten, för att längre fram så inviger man ytterligare en orgel i Norrfjärden. Mm. Byggd enligt gamla principer. Och Jokasjärvi-orgeln har också samband med det projektet. Det är hantverksmässigt enligt gamla förebilder. Mm. Så det är ett mycket intressant instrument på det sättet. Och vi har kommit ta hit organister från olika delar av landet och världen också. Det låter spännande. Då får vi hoppas att ni får riktigt mycket besökare i
Jukkasjärvi kyrka den här sommaren. Och med det så får vi tacka för oss och för det här programmet. Och hoppas att ni alla, Kirunabor och turister, får en riktigt fin sommar. Och att ni tar tillfället i akt och besöker alla de aktiviteter och evenemang och sevärdheter som finns i Kiruna kommun. Trevlig sommar!